hörde faktiskt ett rådjur skälla i bakgrunden här. Se om vi får med det på, fångar upp det ljudet. Där hörde ni. Ett rådjur som skäller i skogen. Ja, det låter nästan som en hund. Ja, det är god morgon allihopa. Då var det dags för en liten fotoutflykt igen. Väderprognosen såg riktigt lovande ut. Först var det sagt att det skulle vara ett par minusgrader på morgonen, så att då tänkte jag igår kväll att nu jäklar, nu kommer det bli fin härlig dimma igen över sjöarna och landskapet. Men nej, tji fick jag. Det var faktiskt inte några minusgrader och inte någon direkt dimma heller. Men nu är det ganska klart väder ute och solen börjar titta fram över landskapet och lyser upp de här fantastiskt vackra höstlöven. Så att jag tror att det kan bli riktigt trevligt. Jag ger lite tips och tricks om hur jag tänker när jag fotograferar. Och ska jag även titta på vilken kamera och vilket objektiv jag har med mig ut idag. Kan jag väl förhandshinta lite grann om att det är mitt favoritobjektiv. Som jag sa så är planen att ta sig lite grann upp på höjden här. Där tittar solen fram. Härligt. Här är lite kul former och färger och former. Av lite, ja men man skulle nog kunna göra en liten bild av det här faktiskt. Om man går runt en liten sväng och hittar något fint mönster och lite solljus, så tror jag sjutton man skulle kunna få till någonting. Jag fastnar för de här lite skäggliknande mossarna som hänger ner där. Nej, jag plockar fram kameran och så ser vi om det där kan bli något. När jag precis avslutade filmen innan så låg inte solljuset på så där jättevackert på de här små mossskäggbitarna som stack ner där. Men bara ett par sekunder efter så tittade solen fram, och det kan du se där bakom också att nu når faktiskt solen hela vägen. Men nu ser jag, vänder kameran om där, så ser man här att nu har solen faktiskt börjat lysa upp de här skäggliknande mossgrenarna som sticker ner där. Så det gör det faktiskt lite extra intressant. Det blir liksom en annan dynamik i bilden. Nu har jag hittat ett rätt så intressant träd här med lite sköna grenar som sticker ut. Det är ett tallträd. Ja, en tall helt enkelt. Börjar man liksom studera detaljerna på vad som finns här så kan det bli ganska intressant. Nej, men där går ju att göra någonting. Absolut. Jag testar att ta några kort och så. Det fina med att ta det ganska lugnt när man är ute i skogen är att man missar liksom inga bra fotomöjligheter, bra motiv. Han var ju precis och fotade den här tallen och de här böjda trevliga små grenarna. När jag var klar med den så gick jag kanske 2 meter ungefär, tittade upp i luften och ser de här härliga bakbelysta eklöven. Det är jättevackert. Så att här tänkte jag att men här måste jag ju stanna och ta några kort. Jag plockar fram kameran. Och just det, vad har jag med mig för kamera idag förresten? Ja, kameran är den gamla vanliga EOS R Canon. Och sen har jag mitt absoluta favoritobjektiv. 135 mm 2.0. Skapar så här perfekt härlig krämig bakgrund, så skärpa som jag bara älskar. Så att det där är mitt favoritobjektiv. Inget snack om det. Så det är det som får jobba idag.
Där hörde ni. Ett rådjur som skäller i skogen. Ja. Det låter nästan som en hund. Men det är det faktiskt inte. Ja, nej, men då ska vi se. Nu har jag ju liksom... Som sagt, jag kommer inte så där jättemånga meter. Men det gör ju ingenting. Hittar man fina motiv så är det ju det som är det viktigaste. Och här har jag hittat ett par goda, riktigt fina eklöv. Som man nog kan göra någonting gött med. Där, kolla där. Och nu gäller det bara liksom att få till den här bra kompositionen. Och jäklar vad det låter. Rådjuret. Han är upprörd över någonting. Kanske inte har fått sin frukost än. Nej, men vad sa jag? Jo, men bakgrunden är ju minst lika viktig som själva huvudmotivet. Och då får man ju helt enkelt försöka placera sig så att man får till de här delarna. Det blir rätt snyggt. Får man liksom de här orangefärgade löven mot en relativt blå bakgrund. Den blåa himlen som tittar fram där. Nej, men alltså vart man än vänder sig så finns det härliga motiv. Där uppe till exempel. Också snyggt. De löven bildar liksom nästan ett litet stjärnmönster. Superduper. Ja, nej, men här blir många. Här kommer bli många trevliga bilder, det ser jag ju. Man får ju den känslan relativt fort ibland att här är liksom bara ett kanonbra plats. Solen börjar faktiskt värma på lite grann här. Riktigt skönt. Jag tänkte på det här med att stanna still länge på ett och samma ställe. Jag tycker det är rätt viktigt för att man behöver liksom ge motivet en rejäl chans. För om man bara liksom springer förbi och tar några snabba bilder så då kommer man garanterat missa någonting. För det är liksom viktigt att vara noggrann med den här komponeringen av bilderna. Och då tar det lite tid. Men det är det som är så himla gött att man kan låta det få ta lite tid. Och sen gå runt motivet. Nöj dig inte med den första vinkeln och första grejen som du hittar, utan låt det ta tid och gå runt och titta. Så handlar det mycket om att hitta den här fina, starka kompositionen. Och då behöver man jobba med liksom djupkänslan i bilden. Placera någonting i förgrunden, ett huvudmotiv och sen en läcker bakgrund. Då är det nästan garanterat att man får liksom en bra bild som tilltalar en lite bredare publik. Det kan vara lite småtrixigt att sätta liksom den exakta komponeringen av bilden. För ibland så kanske allting är perfekt förutom att det kanske är någon liten detalj som sticker in i bilden som man inte riktigt hade önskat. Och då tycker jag att då ska man inte vara rädd för att beskära lite grann i efterhand när man sitter med framkallningen där hemma. Inte ta bort liksom för mycket, men ändå göra en liten beskärning så att man kanske får bort den här oönskade lilla detaljen ute i kanten på en bild. Det kan jag ändå tycka är ganska okej. Annars brukar jag vara ganska försiktig med att redigera bort saker i bilden. Jag tycker att man ska försöka sätta bilden direkt när man tar bilden helt enkelt. Utan att ändra för mycket i efterhand. Så, men det är vad jag tycker. Men där får man ju tänka lite olika förstås. På förra platsen jag var där så var det ju ganska mycket löv. Och det kan ju vara trevligt på ett sätt också. Att man kan skapa liksom ett bra djup i bilden. Genom att lägga saker i förgrunden och annat oskärpa i bakgrunden. Eller bakgrundsoskärpan. Men ibland så kan det vara ganska snyggt med att man letar fram och hittar bara något helt isolerat löv som hänger från en gren. Och jag har faktiskt hittat ett sånt ställe. Här borta.
Se om vi går vidare bort här så ser jag att de här löven hänger ju ganska mycket för sig själv. Där till exempel hänger ju ett helt ensamt eklöv som är bakbelyst. Så har det en liten kompis där borta. Jag tänkte att vi skulle jobba lite grann med det motivet. Och se vad det kan bli. Min tanke är att försöka lägga det första lövet i skärpa. Och sen det lövet som ligger lite till höger där lägger jag bakgrunds och skärpa. Så försöker jag få upp någonting snyggt av det där. Ja, men det är goda förutsättningar tycker jag. Vi kör på det. Hej så länge. Nej, men det blev nästan bättre, ännu bättre än vad jag trodde. För att när jag väl började fota och satte upp kameran mot det där lövet så såg jag att jäklar vad ljust det blir där. Så såg jag att det blev, då fanns det en annan bakgrund med ett gäng andra löv som hängde där. Och då kunde jag på något sätt skapa en liten, att det här eklövet blev som en liten frukt som hängde från sin kvist. Ja, jag får nästan visa den bilden för att svårt att förklara kanske hur jag tänkte, men batteriet tog slut i min Pocket 2-kamera. Så att då får jag plocka fram iPhone lite grann. Men jag tror egentligen inte jag hade så jättemycket mer att säga just nu, mer än att jag hoppas att ni tyckte det var trevligt att vara ute på lite fotoutflykt. Och att ni trycker på den här prenumerera-knappen. Tumme upp är ju alltid trevligt. Och vill ni veta när det kommer en ny video så trycker ni på den här klockikonen. Då får ni en liten notifiering när jag lägger upp någonting nytt. Men hoppas ni tyckte det var kul och vill följa mig i fortsättningen. Så vi syns snart igen. Ha det gott. Hej då!